den mest spännande skulle jag säga är Adenophora capillaris från Öst-Tibet. De mörka stilkena och blomster som ser ut som blå draper faktiskt. Fantastiskt, väldigt hardförstående och som blomster nu i sen sommar, alltså höst, och passar perfekt till de kalla och våta dagar. Och blomster ganska långt, till slutet av september. Adenophora capillaris.